Hej! Nu har vi en liten teknikfilm. Handlar om toalett idag. Vi behöver rulla upp en liten bit så vi får lite ljus här inne. Ni känner ju till det här vid det här laget. Anna-Karins konstruktion. Den funkar bra. Jag ska ju byta till bättre lagrade såna här. De går lite trögt där uppe nämligen. Block heter det. Block. Jag har köpt såna. Ska jag få se det någon gång. Jag tror det kan räcka så här idag faktiskt. Så bara vi ska få lite ljus här. Så knautar vi fast dem här, va? Så. Jo. Idag ska vi prata lite om toaletten då. Vi har ju på våra tidigare två husvagnar och två husbilar också. Har vi haft kassettoa. Det är det vanligaste. Men på denna husbilen då så är det en annan toalett som heter förbränningstoa. Vi går bak här. Normalt sett då så finns det en liten lucka i toan där man tar ut kassetten, men det finns ingen lucka på denna. Däremot har vi en liten skorsten, men den är svår att se nu då. Vanlig kassett. Då öppnar man ju luckan, tar ut kassetten, går och tömmer, spolar ur, sätter i den. Kan vara lite slabbigt ibland. Det är ju fantastiskt med denna toan då. Att man slipper det då. Men vi kommer till lite för- och nackdelar. Vi går in i bilen och kikar hur det fungerar. Då ska vi se. Ska vara lite ljus här bara. Som ni vet så finns det kassettoa som de flesta har. Och det har vi haft på våra två husvagnar vi haft och våra två tidigare husbilar också. Funkar väldigt bra. Kan vara lite slabbigt att hålla på med ibland. Då funderar man på hur funkar det med förbränningstoa. Det är ju en toalett där allt förbränns med gas då. Det finns även elektriska varianter om man har en sommarstuga till exempel med el då. Men för husbilar så är det ju den med gas som gäller då. Här har vi toaletten. Då ska vi gå in och se här. Häng med. Tänder här tror jag också. Så lite ljus bakifrån. Så. Okej. Då kikar vi in här. Då har vi en förbränningstoa. Ser ut så här. Nu ser den igång där nu. Det är, om vi tar själva funktionen först då. Så går det till så här att man har ett. Det ser ut som ett kaffefilter i väldigt big size. Sån här. Så man öppnar toan. Sen finns det. Då startar, hör ni direkt, en 12 volts fläkt. Som suger. Man stoppar i denna så. Snyggt. Så gör man sina behov. Så brukar inte du fälla ner det andra locket? Jo, eller men sitter du på den ringen? Nej, men alltså nu har jag lagt i den. Så gör man vad man ska. Nu har vi gjort det då, säger vi. Så. Då stänger man. Och sen trycker man på den här som ser ut som en play-knapp där. Och vad händer då? Jo, då låter det. Då åker alltihopa ner och så stängs det igen. Och när man öppnar då ser det ut så sen. Igen. Rent och fint som sagt. Så funkar det. Man kan. Ja, vi har kört 10 dygn och då låg det. Blev det lite aska på botten kan man säga. Så vi hade kunnat köra. Jag tror man kan nog köra 30 dygn alltså. Två stycken. Nästan innan den är helt full. Men. Du menar att det blir aska av det? Det är det du försöker säga? Ja, precis. Och det ska vi titta på nu då.
Det som händer då när man har tryckt på den här play-knappen, det är att det startar förbränning då, så att det som man har gjort åker ner och det stängs igen, och där under ligger en förbränningskammare. Så med gasol då så förbränns detta till aska. Och askan blir då bara lite grann. Så att det går att köra ganska länge. Det fina sen som vi kommer till nu då, det är att här finns ingen kassett som man ska gå och tömma, utan här blir det en liten askkopp. När man läser instruktionen där så ska man egentligen tömma den efter varje gång man varit ute. Det händer kanske inte att man gör det då, för att det behövs inte egentligen. Och då går det till så här. Man får vänta lite så att den är kall. Toaletten. Sen kikar vi här. Då tar man runt så här och drar framåt lite. Lyfter upp toaletten så här. Nu ska vi kika ner här. Under. Här har vi en liten spärr då, som man trycker in när man tar ut den så. Lossar där. Och då får man loss hela den här skålen. Nu ser du, nu har vi tömt och gjort i ordning här innan, men här är själva den här askkoppen sen då, som man tar ut och tömmer. Nu har vi gjort det, så kommer vi tillbaka, sätter i den. Så kör man i denna här. Så. Och så ska den snäppa utanpå, så snäpp. Snäpp, sa du där. Och sen då tar man runt så här och så trycker tillbaka. Och så är vi redo att köra igen. Smidigt, va? Våran erfarenhet hittills är att det är fantastiskt smidigt. Man behöver inte ut när det är kallt, eller man behöver inte ut och slabba med den andra där. Men vad är då nackdelen? Jo, det bränner en del gas. Och ska man sätta in en sån här toalett i en husbil i efterhand, så kostar det också lite pengar då. Det kostar också pengar när man köper en ny husbil med en sån här. Inget är gratis, kan man summera allt med. Men nu ska vi gå till skrivbordet här i husbilen och gå igenom lite kostnader och teknik kring detta. Häng med dit, så sätter vi oss och kikar på det. Vi ska kika lite på vad det kostar och lite teknik där. Vi lägger undan den här, kom ni ihåg från en tidigare film, va? Fuktmätaren. Den ligger här på vårt bord, mäter temperatur och fukt. Så vi har koll på det. Jo, jag kikade då på att om man har en äldre husbil, jag är osäker på vissa vilka det funkar att sätta in en sån här toalett, men jag tror det går på ganska många. Men själva toalettstolen i sig då kostar 41 490. Sen finns det en sån här sats till som man har om man ska bygga in den i en befintlig husbil, och då kostar den någonting på 3 900 tror jag. Och sen så ska du ha någon som gör detta då, för det tror jag inte är något man ger sig på själv. Det ska bli godkänt och sånt här också då. Så jag skulle tänka mig att det kan kosta 50-55 000 att få det utfört på en bil som inte har det. Det kanske till och med, ja, det beror på vad själva montaget kostar då. Men grejerna skulle jag tro kostar mellan 46 och 50 000 kanske, alla produkter då. Okej, då har vi, vad väger den här toaletten? Den väger 20 kilo. Så det får man räkna in i vikten då. Sen har den strömförbrukning standby, att den är ju, när man är ute och kör då, så är den, står den standby, och då drar den 0,005 ampere, så att det är ju nästan ingenting då. Sen drar den lite ström, 1,3 ampere, när den är i förbränningsläget då. Men själva förbränningen sker ju med gas, och den drar mellan 140 till 180 gram per förbränning då. Och om man tittar då, vi använder gasolflaska PA11, och det är ju 11 kilo gasol då. Och
om man tittar på det här spannet som den förbränner då, så är det 140 gram till 180 gram så har vi ju per förbränning, och det motsvarar 78,6 gånger eller 61 gånger då, beroende på hur den förbrukningen är då. Och om man tittar på kostnaden då, så ligger det mellan 5 och 10 och 6,55 kronor per förbränning då. Så att säga i runda slängar då, 6 kronor per förbränning kan man nog räkna med. Och då köper vi gasol, en fyllning kostar 400 kronor då, när vi fyller. Så det kan man räkna med, 6 kronor, är det värt det? Ja, det får var och en bedöma då. Vi har tyckt att det är fantastiskt smidigt och faktiskt det är värt 6 kronor då. Så, då har vi kommit fram mot slutspurten i denna lilla filmen. Häng gärna med nästa helg också. Då ska vi försöka komma ut och göra en liten minitripp i vårt närområde här i Alingsås. Och visa en ställplats som ligger centralt. Så vi tackar för oss för denna gången. Och önskar alla en trevlig vecka. Hej med er!